höra musik. Nice. Jag har en, det ligger en scar här borta om man vill ha. Baby, picture this sunset on the ocean, that's Pacific. New whips, new tips, now your wrist lit. You can get anything off your wish list. Every day is Christmas. Look, I promise you don't wanna miss this. All I got is bread like a biscuit. Got a secret location unlisted. We can get twisted. I don't wanna wait, I don't need a break. You just bring the gift, I'ma bring the cake. Go for two rounds. You land next to a star. Make a wish. I got something you can ride if you need a lift. Whenever you with me, the problems don't exist. Anywhere you wanna go, scratch it off your list. You wouldn't even wanna cry if you imagine this. Huset till vänster om mig. Det läggs ner. Oh my god. Jag hör mig själv. Är det så jag låter? Jag tycker också jag låter rätt konstigt. Ja. Alltså jag kom, min röst kommer så här fett sin. Ja. Kan ni försöka möta mig eller något? Alltså, in game så har jag det. Jag tror det. Nej, vänta, jag hör inte dig i livestream. Ja. Det är personer här, det är personer här. Okej, jag försöker komma så snabbt jag kan. Det kan bli lite snabbt. Jag tänkte det. Eller vänta, Leo, tog du sönder en bil? Så där borta vid campingen. Nej, okej. För jag hörde sönder en bil. Dude. I'm coming. Okej, jag kommer till dig. Ah, det är... Nu är det tiltet. Men där är ingen person. Ah, där! Jag träffar honom en gång. Vänta. Jag kommer om det är då. Jag tror att jag hackar. Bara så ni vet, jag träffade en gång med handcannon body shield och den andra träffade jag headshot i misstag. Är de på det där stationen eller? En är på Trump Tower. Ja. Oh.
lever seriöst typ ett liv och varför laggar jag så här? Knocka en till. Noll. I got the kill. Nej, men... Du skämtar. Ja. Ja. Jag fick bara en kill. Men då gjorde jag all damage. Sorry. Jag försökte bara hjälpa dig. Jag visste inte hur mycket du gjorde på honom. Bullets. Du kan få till den här. Är det någon som har rockets? Här rockets. Är vi bullets. Ja, här två. Har du rocket, Leo? Nej, det är från på berget. Är det? Vilket berg? De går mot rivern. Här nere. Okej. Jag tror det bara var en, men... Ja, jag tror inte han är på berget. Jag kan hoppa till ner. Ja, där är hans loot. Jag tror han dog och hoppade ner. Noll. Ja. Ja, han dog. Har han någon shield till mig? Här ligger minis. Elvin. Ja, tack. Får jag stärka dem? Nej, jag tänkte själv stärka. Tack. Tack, Anton. Vad schysst av dig. Han är med, Sara. Mycket. Jaha. Nu får lite då, Anton. Typ 100 i alla fall. Jag tror det blir en win för livestreamen. Mr. Rising, ja. Vad sa du? Jag tror det är som skad. Ja. Varför skulle man inte få räkna sin vinst på trio, men... Jag vet inte, alltså det var så här inte riktigt game mode. Alltså, det var så här limited game mode. De tog bort det. Och sen stoppade de in det igen, så... Jag åker upp till berget, för det är folk här. Nej. When you try and do pro place. De är här. Ja, han springer. Det var? Han är där nere. Vart? Ja, oh, där. Jag fick sönder träden. Åh, var han slut då? Ja, alltså jag är vid hans slut. Åh, kan jag få digen? Snälla, kan jag få digen? Jag låter dig... vänta! Kan jag få digen eller vänta? Okej, okay, tack. Kan jag få lite heavy bullets då? Ja. Ja, jag kan också ta lite heavy bullets. Mm. Ja, han är en liten medium bullet också. Mm. Elvin, kan du droppa heavy bullets? Nej, inte small, här. Elvin, kan du droppa heavy bullets? Ja. Elvin, kan du droppa heavy? Här är medium. Så, tack. Okej. Ja, det ser ut att bli en liten win för
Jag tar mig till. Ja, vi kan bygga här. Nej, det är någon folk här. Det är folk här. Vart? Bakom den där lilla stenen. Där det ligger en grå i jag. Typ i mitt, eller nere i, vad heter det? Jag förstår. Nere i. Han var här. Ja, ja, de sticker där. Det är en slurvig, så det hade de. Just det, det här är friet. Man kan inte möta någon med dem. Inte om något liv. Jag har launchpad, by the way. Nej. Ah! Jag launchpaddar lite bakom. Ja. Inte vatten. Okej, förresten inte. Är det? Ja, det är en person här. Vänta, Elvin, om jag gör så här. Ja, det är sant. Oj. Tackar du one shot av en kompil. Jag kommer inte hinna. Sorry. Jag kommer ändå att döda så att det finns på tiden. Okej, Anton, nu kan jag vara här. Åh, dude! Okej, bara ignorera det. Det är så vända allting. Please, bara ignorera det. Ja, så jag också det. Så. Men det blir säkert en inräkning på folk. Kan vi landa tillsammans denna gång? Okej. Okay. Jag landade inte med för, eller jag droppade för så. Nej, inte tyckte. Vi behöver jo. Alltid så. Det gör vi, snarare. Tycker allt. Okej, vi kan vända till det då. Åh nej, det står mitt namn. Vänta, va? Jaha, just det. Jag glömde. Livestream är lite efter. Jag tänkte säga, jag kollade på din livestream och bara, är du fortfarande i lobbyn? What a morning has NBC left me bacon. Thank you.
jag fick en scar. Jag fick en lila scar. Fucken. Vi skulle väl tilten? Ja. Ja, bra. Okej, okay. Jag trodde ni, ni bara så, någon sa berg. Jag har kus, jag måste ta den till att jag vill ha max. Alltså det finns jag tror jag ska gå efter den. Pistol till det här huset. Det här är ens någon som mamma tiltet. Mhm. Anton. Okej. Okay. Så. Can I get a... Vad så? Nice. Okej. Okay. Fett nice att kolla, kolla på din livestream så kan jag se vad du menar. Lol. Vänta, vad är de? Som jag går ner i dig just nu. Anton, du vet ju vem som är bäst med rocket launcher. Knocka honom. Vad är ni? Jag var här uppe och behövde hugget. Det är min blå pump där. Vad sa du? Nej. Anton, vet du vem som är bäst med rocket launcher? Nej. Så vem som har den? Nej, ja, vi lägger is i till. Nej, men alltså, jag tänkte att Leo skulle ta den. Leo! Ah, men... Jag droppar den till honom. Aha, men jag hade ingen tid. Ja, han blev precis stressad. Ja, okay. Men jag tänkte att han... Vad är det för en loot lake? Ska vi? Nej. Eller jo, jag tror vi ska det för att det finns inga enemies här. Nej, det finns det inte. Nej. Vi går där då. Men vi vill ha enemies, det är roligare för streamen. Jag vill lita. Det är personer någonstans här, det vet jag. Jag tror det är en... Jag ser en person, Ja, någon säger det. Två personer vid mig. Knock en. Nice. Han har rocket launcher. Men snälla, han är jättelåg. Det betyder att jag ska få killen. Ja, du ska få killen för jag dog. Varför kan man inte bygga här? Oj då. Åh, tack att du byggde. Han är jättelåg. Fast han är bra. Ja. Tog honom. Han skulle komma och sluta med, jag svär! Åh, tack Anton. Alltså Anton, du är så... Leo, kan du resa Felix? Kan du resa Elvin? Du får en rocket launcher för det. Du får en rocket launcher för att du resar schysst. Det ligger en rocket launcher här vid den här snubben. Vilken färg? Epic. Ja, jag har också det. Så då blir det fair. Oh, grön tack. Yes. Jag har cozy. Ja! Kom alla här och ta cozy nu. Vänta, kan... Oh, du har medkit. Fast vi tar cozy. Fast jag behöver ju hellre medkit, för då får jag fullt liv. Men vi tar cozy. Men jag vill ha medkit! Sluta tjata. Här, jag droppar cozy nu. Jag står här inne. Det är så roligt delar. Det kom rakt från deras cozy. Såg ni det? Mm.
Vänta, har du den i maten eller? Ja. Det visste inte jag. Inte jag heller. Vad fick du? Belly. Vart är pippen? I want to kill some people. Vart kom pippen? It's for the viewers. PS4. It's for the viewers. Vänta, va? Vad menar du? Men jag kanske inte kommer på stream då. Och då kan de se mig genom Leopopolos. Då skriver du innan bara, you can only see your cat. Minis, ja. Jag vill också ha minis. Och det finns en, jag har minis till er båda. Savior och ja. Här finns en minis till dig, Emil. Och Leon, du kommer hit så ligger en minis där också. Tja. Jag bjöd okay. Dig faktiskt på minis. Du får supply droppet, Leon. Men jag då? Por favor, senor. Nada som problem. Okej. Pam. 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 Snälla säg att du fick twist to go. Ah, du fick twist to go. Och du fick en launchpad. Hallå! Jag sa ju det. Hallå. Visst du, Anton, eftersom du gjorde mig mini, så vill du ha det här? Oh, gärna. Tack så mycket. Den vill jag ha. Den. Nu har jag Scar, Blå Pack, en Legendary Grenade Launcher, en Epic Rocket Launcher och en Silent Scar. A.K.A. Sniper. Oj då. Okej. Kan jag förstöra? Man litar aldrig på lite. Snyggt. Nej, inte så snyggt. Personen som riftar. Leo fick personen att rifta. Vi säger det. För att få Leo att bli lite glad. Det är personen där. Där. Men ja, det är ju ett supply drop där, så det är antagligen. Det gjorde så att jag skadades 8 kilo. 8 kilo. Elvin, 8 kilo. Det är rätt bra att tappa det. My god! Oh my god! Jo, där personen. Jag kan inte ens punta. Rakt framför mig. Vad är det för en morf? Nu är det 345. Det är
Vänta, snälla, kan vi noscopa honom? Snälla, kan Leo få noscopa honom? It's for the montage, you know. Launchpadden du, Leo, säg inte du launchpadden. Men Elvin, snälla, han skulle noscopa. Okej, men han är bra. Medkita, senorita. Nu. Det finns personer där borta. Ska vi ta dem? Kan jag? Kan jag bära Ska vi ta de här personerna nu? Men då kramde mig 195. Där. Ah, jag försökte träffa honom. Han pushar mig. Nej, de är två. En är ett hälf. Okej, en. Nej, du tog en, så det är så. Aha. Åh! Vad är det? Jo, du. Jag har launchpad. Sorry, Lee. Yes. Vi tar planen här. Har du kyl? Ja. Kan jag få en? Ja, jag tar det. Du ska få... Ja, jag har kursi åt båda, så... Okej, vi måste bara få safe. Säger jag och så kör jag. Så, kör bara in i... Alltså, gå inte på någon. Utan vi måste bara... Så vi kan hila. Nej, men ta, åk högt. Men så? Men va? Men vi skulle ta kursi. Men vi skulle ju ha planet. Upsi. Äntligen blir den upsi. Då ska jag bara bredvid här. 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 Livets livestream alltså. Nu har vi launchpad som vi kan ha. Jag kan jag få minina? Har du reloadat allt? Kan jag få, vad heter det, rocket som du har? Raketas. Gud, Anton. Jag springer upp mig nu. Körde ju en person här, Elvin. Jo. That's what we're trying to do. Han är här inne. Jaha, är han här? Nice. Spawn.
It's for Leos montage. Just för Leos montage. Hoppa på. Ja, och åk över dem där på south. Åk över dem, jag spränger ner dem. Okej. Spränger ner dem. Fick jag rocket utan att spränga mig själv. Men vart är de? Men va? Men där. Den där Nej, alltså de flyttade där inte. Leo. Akta, kom av. Inte på det. Träffar honom. Lägg av mig själv till motståndare. Leo. It's for the montage. Men dude, Elvin, säg inte att det var du som sprängde. Nej. Jag kommer inte kunna hjälpa dig. Nej, bad jag om hjälp. Men kan jag få ett litet då? Han är nästan mycket. Nej. Nu ser han på mig. Jag visste att han skulle göra det. Knocka en. Det är upp till dig. Han är... Det är du mot en annan. Nej! Oh my god! I'm trash, dude! Vi kommer vinna den här. Om vi inte vinner den här, då är det något fel med oss.